Jag är just nu i Stockholm och jag har fått ett skådisjobb. Och det är ju helt sjukt för att jag har ingen aning om skådespeleri. Jag har aldrig gjort det hela mitt liv. Jag har 3 repliker. Och det är, jag håller på med shootfighting. Ted, visar du Karo vart klosetten ligger? Och de ligger väl i tamburen? What the fuck, vad är en tambur? När jag hörde ordet tambur så trodde jag det var matsal första gången. En tambur. Förlåt att jag stör, jag tänkte bara fråga lite. Lite frågor bara, lite såhär. Det är lugnt. Jag bara stör direkt. Coach. Exakt. Nej, men jag tänkte bara alltså, generellt typ, något man kan tänka på. Eller? Jag tror när det är en sån här inte så himla mycket och inte liksom en jättedjup karaktär, då tror jag det ska vara det som det är själv. Ja. Men jag tycker det är så roligt att man blir så nervös över 3 repliker. Liksom, när det andra sitter så här och har ett helt manus. Att, jo, men vet du, det är fasen svårare att ha mindre. Mm. För då ska man ju pricka in det där och veta. Och, så vill man inte förstöra för någon annan. Nej, men jag är ju nervös såklart. Men jag tycker det är sjukt spännande också att få vara med och se hur det fungerar. Och bra. Gött att vara. Fint, ja. Tackar, tackar. Lycka till. Ja, tack så mycket. Ted, visar du Karo vägen till toaletten? Jag satt ju där och var väldigt nervös. Och vanligtvis så har ju människor sin grej. Min var ju tydligen att gnugga näsan hela tiden. Jag håller på med shootfighting. Ja, jag märkte ju att regissören började skruva lite på sig. Han kom upp här. Typ 30 gånger. Ta bort det. Okej, allihopa. Då kör vi igen. Tystnad. Ja, nej. Jag skulle faktiskt behöva gå på damernas. Ted, visar du Karo vart toaletten ligger bara? Jag hittar säkert, ska vi se. Jag håller på med shootfighting. Ja, nu så sitter det tycker jag. Tack! Ja, jättebra. Ja, första gången gick det bra hemma. Debuten inom skådespelarvärlden är avklarad. Tack så mycket! Lycka till nu, Martin. Tack du är så med. Du är med. Om ett år så ser du mig tillsammans med, då är jag James Bond liksom. Bara...